Hej på er och välkomna till en ny video. Och det här är en video som jag trodde nog inte att jag skulle göra en sån video. Men here I am och oj vad jag är glad. För det känns bara så himla rätt. Och min kamera är till och med sned. Det var ju som attan. Det är då så här att ni som har följt mig väldigt länge och vet att jag tillsammans med min syster ägde en häst när jag var yngre. Fram tills att jag flyttade hemifrån egentligen. Och sen dess har jag väl tänkt att nej, jag kommer nog aldrig äga en häst igen. Men sen då, när var det? Sommaren, vad blir det, 2020? Så började jag rida en grabb, en D-pony. Som jag bara blev helt stört kär i. Alltså, det här är verkligen hästen för mig. Vi passar som handen i handsken. Och det är verkligen, alltså, personligheten i en häst som jag bara dog för. Och nu har jag ridit honom och varit medryttare på honom i 1,5 år ungefär. Och ja, nu har det kommit till det att jag har faktiskt blivit hans ägare. Vilket är helt otroligt. Alltså, som jag sa, det känns bara så himla rätt för att vi passar så bra tillsammans och han är verkligen helt underbar och jag tycker det är så roligt att vara i stallet och trivs så bra där, trivs med honom och ja, jag har nu fått äran att ta över honom och bli hans ägare och jag är så tacksam över förtroendet jag fått av hans förre ägare och förra ägaren kom också vara medryttare på honom nu så vi har egentligen bara bytt plats då att jag är ägare och hon är medryttare och ska ha honom 2 gånger i veckan ungefär. Så det känns jättebra och våra teamwork funkar också skitbra och så. Så med detta då så har jag handlat lite till honom såklart. Eller lite och lite, det är en del. Och det här är någonting som jag har successivt samlat på mig sen typ juni. Och nu är det närmare november så att lite varje månad har jag handlat in. Och ni ska få se allt idag. Eller inte allt för att jag inväntar alltså lite små grejer. Typ så här, jag har beställt hinkar, höpåsar och sånt där och typ så här manosansolja och så här. Men det blev lite strul med den beställningen. Men det är egentligen inte så jätteviktiga grejer. Utan det här är ju de större grejerna liksom som är det roligaste. Jag vet typ inte ens var jag ska börja. Men vi kan väl ta det som vi har här. Jag har köpt ett nytt sån här sadelöverdrag. Detta är fleece från Trinity. Köpt på Höks. Sen så har vi en manosvans detangular från NAF, vad säger man? Ja, this one, very nice. Sen ska vi se, jag har köpt 2 stycken lyckoänglar. De här hittade jag på Höks, superfina. Som jag ska sätta på trends i tanken, en lite mer brun och en hel vit egentligen. Astrevligt. Astrevligt. Sen så har jag köpt några pack med sån här ludd. Och sen så hårsnoddar, gummiband, vad säger man? Helt enkelt. Och sen så har vi då den här, vilket är ryktlådan. Jag har velat köpa en ny ryktlåda, nya borste och så för att fräscha upp och sådär. I och med att han har haft sina borstar ett tag liksom. Så ska vi se, okej. Det här blir inte riktigt i någon sån ordning riktigt. Och jag kommer starta om, vad säger man, med en ny uppsättning av sjöbrak. De vi har använt på dem är rätt utslitna. Så jag tänkte, ja men det är kul. Införskaffa något nytt. Så att här har vi ett svart enkelt sjöbrak från Equiline med loggan här. Ser ut så. Vit paspoal. Fräscht bara svart. Och fint. Ska vi se vad det är. Sen ett marinblått från Back on Track.
Jag har ju kollat på de här sjöbraken så himla länge för att de är så fina. Och jag funderade först på det svarta, men eftersom att jag redan har ett svart från Ecoline så blev det det här marinblåa. Jättefint. Verkligen. Det känns som liksom bra kvalitet på grejerna liksom. Och sen ett brunt schabrak också. Och det här är från Equestrian Stockholm. Hittade jag, alltså jättemycket av de här grejerna har jag hittat på, vad heter det, Hästnät. Så det här fick jag för ett väldigt bra pris. Så jag har ett till på väg. Marinblått med brun kant. Från Equestrian Stockholm. Men det har inte kommit heller. Men jag vill gärna få filmat den här videon för att börja och fixa i ordning i mitt skåp och så dra dit grejerna helt enkelt. Så här har vi det. Så att det här är ju de färgerna som jag använder väldigt mycket. Det är svart, det är brunt och det är marinblått. Ja. Yeah. Sen ska vi se. Det här. Åh, det här är jag så taggad på. Nu ska vi se, för ni kommer säkert undra vilken hemsida det här är från. Det är från Signmax. Så har jag beställt en namnskylt. Nyvaken Lisa som filmar. Jag råkade nämligen skriva fel födelsedatum. Jag trodde han var 2 år yngre än vad han var. Sorry. Men jag har fixat det. Lite permanent penna löser allt. Till hans box. Och den ser ut så här. Så det står Memphis, hans födelseår och sen så ägare. Which is me! Nej men alltså, how cute. Och jag vill inte ha, alltså det fanns olika alternativ så här med skruv och så här. Men jag tog för enkelhetens skull så här med självhäftande. Så att det är lätt att ta av om man skulle behöva det. Sen, på tal om Hästnät, så har jag köpt det här fleece-skritttäcket, läntäcket. Så himla fint. Hoppas att det passar. Detta är ju då Rambo, Newmarket Competition Sheet. Så fint. Älskar verkligen de här färgerna tillsammans. Jag har ju tagit över en hel del av hans grejer, men lite har jag köpt. Och vad säger man, köpt nytt. Och det här hittar jag då på Hästnät för ett väldigt bra pris. Nu ska vi se. Jag har köpt en pannlampa. Det kommer verkligen behövas nu till vintern. Så att jättekäckt. Nu ska vi se. Att ha i skåpet. Till, vad heter det? Rycklådan. Eller handdukar. Dukar. Helt enkelt. Ja, de ser ut bara så här. Helt enkelt. Jag har köpt hästgodis. Och detta är hallonsmak. Sen ska vi se, jag har köpt lite grejer till mina ridstövlar. Oj, ja. Vi har en borste, en skoborste. En shoe therapy. Rengöringsformula, där hittar jag på Höx. Ska se, vi har också en, vad säger man? Det här är väl att olja in helt enkelt. Så först rengöra, sen olja in. Väl tanken. Vi har också en sån här svamp. Sån, helt enkelt. Fräscha upp grejerna. Och jag har också köpt en sån här tyg ryktväska från Fairfield. Där jag kommer ha alla de här grejerna och ha typ sprayer och sånt. Så att det är nära till hands. Så att man använder dem liksom. För det blir lätt så att jag ligger upp i ens skåp så kanske jag inte kommer till så mycket användning. Ett par sporrämmar och ett par springer sporrar. Väldigt så här inget hardcore utan bara lite för att få bättre hjälper. Här är väl så mycket kul. För tanken är att mitt mål är att han ska bli helt alltså att han ska gå helt på bettlöst. Men det är ju liksom en process att vänja in honom. Jag har beställt 2 stycken nosdelar. Ett hackamor och ett sidepull. Men de har inte heller kommit. Ja. Så att jag kommer mixa ihop och skapa 2 olika trends då. Med lite olika delar. Så att här har jag köpt, detta är från Fairfield.
För då har jag ett nackstycke, pannbandet ska jag byta ut. Men ja, här är en starter så att säga. Här har vi ett pannband som jag hittade på Hästnet. Begagnat, Maya Delores, supersnyggt, brunt, beige. Really nice, så det kommer ju förmodligen ryka på ett av trendsen så att säga. Vi har också det här som jag hittade på Högs. Lite bling så. Guld, eller mässing detaljer. Jättefint. Vi har ett par gummityglar. Jag kommer börja köpa ett par till. Men jag började med ett par. Fairfield. Vi har såna här, vad heter det? Sidostycken. För hackamore. Sen har jag en magplatta, sadeljord, som är från Knights Plus. Med fluff som är avtagbart, så man kan tvätta det. Det var det som var i den påsen. Vi går vidare. Jag har köpt honom ett regntäcke. Och detta är ifrån Fairfield. Såg ut som att det hade väldigt bra passform, så att han kan, alltså rörlighet, att det inte är så här. Ja, det är svårt att förklara. Det har typ väck i sig vid benen liksom. Grönt och blått i det. Och till det även en avtagbar nack, eller vad säger man, halsdel liksom. Så det är bra. Sen ska ni få se ännu mer. Vi har en sadeltvål och den här tyckte jag var så himla check för att man applicerar den och sen så jobbar man in den tills lödret försvinner. Vilket var väldigt käckt. Och sen efter då så går man in för att mjuka upp lödret då. Och det har vi ju här någonstans. Här har vi det. Lädervårdsmedel med bivax för att mjuka in det då helt enkelt. Leather conditioner. Himla trevligt. Så att det kommer jag också ha i min sån sadel, nej, ryggväska. Vi har ännu mer till, vad heter det, rycklådan. En skrapa för vatten, när man har duschat. Vi har en sån här väldigt grov borste för att borsta av hovarna. Alltså jag hatar hösten med all gegga som hamnar på hovarna, så att den här tror jag verkligen kommer vara till stor hjälp. Och sen också att skölja benen såklart. Vi har en skrapa. En mjuk ryktborste. Och jag har köpt en del från Borstick Form. De här tycker jag verkar bra. Vi har en mer, säger man, rotborste. Liksom lite grövre så att man får bort smuts och skiten. En svamp. Detta är från Hansbo Sport. En monosvansborste. Sen har vi en rotborste som är mjukare. Han älskar att bli borstad med sån här på ansiktet och pannan. Och så han somnar ju nästan. Så att en sån. Har ett marinblått, vad heter det? Grimskaft med mörkbruna detaljer, läderdetaljer, jättesnyggt verkligen. En hovkrats. Den här, jag har ju hört väldigt bra om de här, det var en stallkompis som tipsade om de här rundare. Att om man får bort mer, det är lite lättare med dem. Vi har en sån här fluffgrimma. Så fin. Den är från Hansbo Sport. Sen har vi även den här. Jag tycker att de här är så snygga. Han har en sån här i vinröd. Men alltså, han kommer vara så fruktansvärt snygg i den här blå, nej vad säger man, gröna färgen. Så att, här har vi den då. En Trinity Grimma. Och till det ett grönt grimskaft. Matchande och fint. Sen har vi en sån här rycksten som alltid är ett måste i, vad heter det, rycklådan. Jag har den tillbrat ut här, men jag har köpt en sax, en ordentlig en.
Sen ska jag också springa och hämta ett till täcke som jag har här hemma. Och det är ett nytt sånt här. Det här är ju mer så här teddyaktigt täcke. I mörkbrunt. Det här hittade jag på Horse. Med ja, bra med ludd här i kragen. Han har tendenser till att få skav när han är klippt. Så att det här var bra. Och han har ju ulltäcke och så sen tidigare och flistäcke. Så att ja, det här blir kanoners. Och sen så har jag även uppdaterat min, vad heter det, ridkläders garderob allt eftersom. I och med att nu kommer man ju vara mycket i stallet. Ännu mer än vad jag redan är. Så att lite nya ridbyxor har jag köpt och tröjor och sånt och allt har jag hittat på Hästnet. Jag har verkligen fyndat så mycket bra ridkläder. Alltså en spukströja för 120 kronor liksom. Det är inte dåligt. Och Cavalier Toscana ridbyxor för typ 500 eller någonting. Så att ja, jag gillar att fynda. Med allt som allt så är det här allting som jag har handlat in. Som sagt, hinkar, höpåsar. Jag har beställt shampoo. Och lite sånt där. Men ja, detta är det som jag har köpt nytt. Och jag får ju med väldigt mycket grejer. Vilket är väldigt skönt. Men den här resan, att få vara hästägare. Jag är så taggad på det här. För att det känns bara så rätt. Alltså jag har ju verkligen sagt så här att om det är någon gång jag ska köpa en häst igen och bli hästägare så är det i fall Memphis blir till salu. Har jag sagt att den heter Memphis? Jag har ju vloggat en del i stallet så att jag tror de flesta känner gärna honom. Och på min instastory lägger jag alltid upp. Men Memphis heter han. En del pony, New Forest. Supersöt. Köper jag häst så är det Memphis för att vi klickar så himla bra och jag kan inte... Alltså jag, ni fattar inte mycket jag lipat över den här hästen. Bara tanken av att han skulle typ flytta 11 timmar bort eller någonting och aldrig kunna se honom igen. Alltså nej nej nej, det händer inte. Så att nu är han min och oj vad rätt och bra det känns. Och jag hoppas att ni är lika glada för min skull. Stallet är verkligen my happy place. I'm back in the horse business, eller vad ska jag säga. Som hästägare i alla fall, jag har ju hållit på med hästar hela tiden. Skitsamma, jag behöver inte formulera mig om hela tiden. Hörrni, tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då!